Ja. Här ser ni dem. Okej. Okay. Så. Så sitter jag här. Och jag har gjort... Jag har sett förut i en annan av mina videos här så gjorde jag ju en sån där specialjuice. Med gurkmeja och det var ingefära och grönsaker och så här. Och det här är kvar från den, så nu ska jag ta det. Sen är det så här att jag är gitarrist och inte så duktig i... Jag kan inte bry ut fingrarna så bra. Så då har jag köpt mig en sån. Så jag sitter ibland och... Ja, var så här helt enkelt. Och det, tanken är ju att man ska kunna dra ut den så här. Alltså först börjar man så och sen så drar man ut den lite grann. Så nu har jag dragit ut den lite. Nej! Oj då. Trodde nästan den gick sönder, men så dålig produkt var det inte. Det var bra. Sådär. Så övar jag bara så här då. Jag tror att det ska innebära att mina fingrar här kommer att bli, det blir rusigt och vänjer sig kanske lite. Och så kanske jag får lite styrka i den här handen, vem vet. Det skulle inte vara helt fel det heller faktiskt. Ja. Så här då kan man ju också använda sig av den här jag köpt på Wish. Den tycker jag är så kan man göra. Den tycker jag är jättebra. För den kan man ju då lägga i så här och lägga på golvet. Så ligger liksom garnet säkert där i den där lilla nät grejen där. Ja, sen så är det bara att köra på, sticka lite och sådär. Det här är ju något som heter resårstickning. Ja. Och då går det till så att man gör en AV och en rät och en AV och en rät. Det är ett avigt varv och ett rät varv. Och då blir den lite mer töjbar kan man säga. Så ja, vi får se vad jag ska göra av den här. Jag tycker färgen är lite cool också. Så. Ja, jag har väldigt tunna stickor faktiskt. Riktigt, riktigt tunna. Tror du inte de är mer än... Ja, står det 3 på den? Ja. Det var värst. Jag trodde det var nästan ännu mindre. Men ja, 3. Så är det med det. Nu ställer vi tillbaka den här äppelmosen. Så jag kan börja äta lite mat. Ja, jag sätter mig väl och sticka lite. Jag sätter och äter min gröt. Det här är hemma hos Karo. Jag har en liten samling här utav mina figurer här också som jag har gjort. Det är den som ni kan se någonting. Ja. Sådär kanske. Ja. Det är väldigt svårt att filma där. Mina första små strump... Ser ni dem eller? Ja, mina första små strumpkatter. Sen ska vi se om man kan få se något här nere också då kanske. Mina små dockor här så man kan klä om lite hur som helst. Ja! Hörrni, det var allt. Ha en trevlig fredag!